Då står jag här med tre glada grabbar efter segern med 2-1 mot Djurgården. Emil, vad är din bild av matchen? En väldigt tuff match, ska jag säga, över tre perioder. Där vi verkligen får bekänna färg och ett Djurgården som kör och väldigt hårt. Då, och ja, dumpar mycket. Men jag tycker vi löser det väldigt bra och skönt att kunna vinna en sån här match när det inte rinner iväg på slutet utan man får kriga riktigt ordentligt för tre poäng. Ja, ni stängde matchen bra i sista perioden. Det var inte många tillfällen de fick till att kvittera. Nej, precis. Vi hade de två skott i sista perioden. Så det flöt på riktigt bra där. Vi kuggade i bra och stängde ner det bra. Ja. Och första perioden var riktigt bra fart. Det kunde bli både 3 och 4-0. Ja, vi kom ut väldigt hårt och satte rejäl press på dem. Och fick matchen exakt dit vi ville och en bra start. Och då är det lättare att fortsätta matchen bra sen också. Det är andra perioden när de kommer tillbaka lite. Får mycket energi efter sitt reduceringsmål. Ja, jag missade målet faktiskt också. Men det stämmer väl lite som du sa där. Vi är väl inte riktigt noggranna vid linjerna som vi var i första. Och fick inte den här farten som vi är bortskämda med här hemma i Telenor. Så ja, de kom ner hårt på oss. Så, ja, vi löste det. Ja, det var hårt krig över hela banan. Absolut. Nu väntar Karlskoga borta. En tuff match. Vad tror vi om den, Alexander? Nej, som sagt, jättetuff match. Jag tycker när de var här så är det den tuffaste motståndaren vi har haft faktiskt. Och vi vet att de är alltid bra hemma, så det blir en tuff match. Men det blir en kul utmaning att åka upp dit. Absolut. Då tackar jag. Lycka till. Tack. Tack så mycket.